Hade du något mer? Ja, det har jag inte hört hela tiden. Mm. Så skimrande var aldrig havet och stranden aldrig så förtjusande. Fälten, ängarna och träden aldrig så vackra och blommorna aldrig så ljudigt doftande. Som när du gick vid min sida i solnedgången aftonen den underbara, då dina lockar dolde mig för världen medan du dränkte alla mina sorger. Älskling, i din första kyss. Ja, ja. Så. Det är så bra. Oh, Jesus. Det funkar ju fint det där. Ja. Ont i fingrarna att spela. Men ovan. Jag är ovan och så inte så mycket kött på dem. Nej, det är inte det. Inga. Man spar benkotor. Ja, men det blir bra det. Så ta och kolla på det. Ja. Mm.